Fotboll. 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 Falla. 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 Smutsig. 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 Kontrollera. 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 Polis. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Mycket. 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 Grön. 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 Klocka. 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 Vänta. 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 Fotboll. Fotboll. Falla. Falla. Smutsig. Smutsig. Kontrollera. Kontrollera. Polis. Polis. Ring upp. Ring upp. Mycket. Mycket. Grön. Grön. Klocka. Klocka. Vänta. Vänta. Moster. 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 Mun. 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 Törstig. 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 Stänga. Stänga. Stänga.
stänga ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder döda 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 göra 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 sova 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 mat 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 bakåt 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 moster moster mun mun törstig törstig stänga stänga ha sönder ha sönder döda döda göra göra sova sova mat mat bakåt bakåt äta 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 peppar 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 betala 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig njut av njut av njut av njut av kropp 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 fot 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 jacka jacka
Jacka. Jacka. Räkna. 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 Dyr. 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 Äta. Äta. Peppar. Peppar. Betala. Betala. Skaffa sig. Skaffa sig. Njut av. Njut av. Kropp. Kropp. Fot. Fot. Jacka. Jacka. Räkna. Räkna. Dyr. Dyr. Sätta. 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 Hoppas. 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 Bakom. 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 Sjunga. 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 Träffa. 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 Prata. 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 Öra. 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 På. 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 Start. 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 Rör. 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 Sätta. Sätta. Hoppas. Hoppas. Bakom.
bakom, sjunga, sjunga, träffa, träffa, prata, prata, öra, öra, på, start, start, rör, rör, middag, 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 cykel, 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 varm, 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 so, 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 fylla, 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 tärningar, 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 blå, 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 jobb, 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 börja, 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 farbror, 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 middag, middag, cykel, cykel, varm, varm, so, so, fylla, fylla, tärningar, tärningar, blå, blå, jobb, jobb, börja, börja, farbror, farbror,
Kök. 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 Vita. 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 Gaffel. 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 Skrika. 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 Rena. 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 Prova. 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 Kjol. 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 Billig. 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 Lektion. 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 Efter. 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 Kök. Kök. Vita. Vita. Gaffel. Gaffel. Skrika. Skrika. Rena. Rena. Prova. Prova. Kjol. Kjol. Billig. Billig. Lektion. Lektion. Efter. Efter. Målning. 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 Klocka. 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 Små. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Vegetabliska. Blåsa. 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 Växa. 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 Tand. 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 Lätt. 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 Både. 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 Simma. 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 Molning. Molning. Plocka. Plocka. Små. Små. Vegetabliska. Vegetabliska. Blåsa. Blåsa. Växa. Växa. Tand. Tand. Lätt. Lätt. Både. Både. Simma. Simma. Farfar. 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 Mormor. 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 Steka. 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 Trevlig. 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 Knä. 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 Säga. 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 Tillsammans. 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 Dra. Dra.
dra dra ben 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 hård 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 farfar farfar mormor mormor steka steka trevlig trevlig knä knä säga säga tillsammans tillsammans dra dra ben ben hård hård ledsen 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 godis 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 häst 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 långsam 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 fånga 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 baka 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 nu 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 hjälp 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 lyssna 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 koka upp koka upp koka upp koka upp ledsen ledsen godis godis häst
Häst. Långsam. Långsam. Fånga. Fånga. Baka. Baka. Nu. Nu. Hjälp. Hjälp. Lyssna. Lyssna. Koka upp. Koka upp. Komma. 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 Delfin. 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 Runda. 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 Strumpor. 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 Läkare. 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 Fisk. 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 Räv. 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 Uppsättning. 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 Resten. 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 Köpa. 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 Komma. Komma. Delfin. Delfin. Runda. Runda. Strumpor. Strumpor. Läkare. Läkare. Fisk. Fisk. Räv. Räv. Uppsättning. Uppsättning. Resten. Resten. Köpa. Köpa.
Punkt. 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 Springa. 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 Dörr. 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 Söt. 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 Ringa. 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 Orm. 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 Ge. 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 Sjuksköterska. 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 Dryck. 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 Arbete. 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 Punkt. Punkt. Springa. Springa. Dörr. Dörr. Söt. Söt. Ringa. Ringa. Orm. Orm. Ge. Ge. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dryck. Dryck. Arbete. Arbete. Hitta. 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 Väska. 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 Baseball. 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 Kniv. Kniv. Kniv.
kniv, kall, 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 svag, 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 torr, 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 ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, gruta, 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 tycka om, tycka om, tycka om, tycka om, hitta, hitta, väska, väska, baseball, baseball, kniv, kniv, kall, kall, svag, svag, torr, torr, ha kvar, ha kvar, gruta, gruta, tycka om, skicka, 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 inbjudan, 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 brorsan, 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 mus, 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 ljuv, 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 frånvarande, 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 socker, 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 oroa, oroa,
Oroa. Oroa. Igen. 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 Nacke. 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 Skicka. Skicka. Inbjudan. Inbjudan. Brorsan. Brorsan. Mus. Mus. Ljuv. Ljuv. Frånvarande. Frånvarande. Socker. Socker. Oroa. Oroa. Igen. Igen. Nacke. Nacke. Se. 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 Smörgås. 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 Ung. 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 Dansa. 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 Nötkött. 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 Stark. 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 Groda. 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 Stå. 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 Gul. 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 Spela. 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 Se. Se. Smörgås. Smörgås. Ung.
ung. Dansa. Dansa. Nötkött. Nötkött. Stark. Stark. Groda. Groda. Stå. Stå. Gul. Gul. Spela. Spela. Leva. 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 Mjölk. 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 Tjock. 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 Av. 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 Hög. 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 Aldrig. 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 Flytta. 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 Sylt. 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 Bröst. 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 Tvätta. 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 Leva. Leva. Mjölk. Mjölk. Tjock. Tjock. Av. Av. Hög. Hög. Aldrig. Aldrig. Flytta. Flytta. Sylt. Sylt. Bröst. Bröst. Tvätta. Tvätta.
Bära. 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 Lära. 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 Vår. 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 Ner. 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 Kör. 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 Dålig. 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 Mor. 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 Lim. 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 Vatten. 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 Anlända. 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 Bära. Bära. Lära. Lära. Vår. Vår. Ner. Ner. Kör. Kör. Dålig. Dålig. Mor. Mor. Lim. Lim. Vatten. Vatten. Anlända. Anlända. Svår. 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 Ensam. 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 Studie. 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 Sluta. Sluta. Sluta.
Sluta. Gå. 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 Höger. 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 Bra. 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 Salt. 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 Potatis. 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 Följ. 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 Svår. Svår. Ensam. Ensam. Studie. Studie. Sluta. Sluta. Gå. Gå. Höger. Höger. Bra. Bra. Salt. Salt. Potatis. Potatis. Följ. Följ. Ful. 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 Kort. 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 Gråta. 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 Tryck. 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 Stövlar. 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 Ha. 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 Bära. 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 Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Använda sig av. Kanin. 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 Dotter. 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 Ful. Ful. Kort. Kort. Gråta. Gråta. Tryck. Tryck. Stövlar. Stövlar. Ha. Ha. Bära. Bära. Använda sig av. Använda sig av. Kanin. Kanin. Dotter. Dotter. Säker. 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 Sväng. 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 Färg. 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 Slips. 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 Hacka. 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 Lång. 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 Frukost. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Gammal. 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 Armbåge. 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 Säker. Säker. Sväng. Sväng. Färg.
färg, slips, slips, hacka, hacka, lång, lång, frukost, frukost, ha på sig, ha på sig, gammal, gammal, armbåge, armbåge, förlåt, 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 sur, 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 dröm, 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 vän, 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 kläder, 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 passera, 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 gris, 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 stol, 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 lärare, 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 kanske, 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 förlåt, förlåt, sur, sur, dröm, dröm, vän, vän, kläder, kläder, passera, passera, gris, gris, stol, stol, lärare, lärare, kanske, kanske,
Post. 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 Kärlek. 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 Beröm. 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 Blåsigt. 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 Känna. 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 Ansikte. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Sax. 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 Gå. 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 Borsta. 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 Post. Post. Kärlek. Kärlek. Beröm. Beröm. Blåsigt. Blåsigt. Känna. Känna. Ansikte. Ansikte. Stanna kvar. Stanna kvar. Sax. Sax. Gå. Gå. Borsta. Borsta. Kock. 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 Fråga. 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 Väder. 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 Hata. Hata. Hata.
Hata. Svart. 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 Grå. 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 Öga. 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 Arg. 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 Ut. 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 Elefant. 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 Kock. Fråga. Fråga. Väder. Väder. Hata. Hata. Svart. Svart. Grå. Grå. Öga. Öga. Arg. Arg. Ut. Ut. Elefant. Elefant. Anteckningsbok. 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 Rik. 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 Lycklig. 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 Låna. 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 Hoppa. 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 Behöver. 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 Dö. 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 Avsluta. Avsluta.
Avsluta. Avsluta. Björn. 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 Lejon. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Rik. Rik. Lycklig. Lycklig. Låna. Låna. Hoppa. Hoppa. Behöver. Behöver. Dö. Dö. Avsluta. Avsluta. Björn. Björn. Lejon. Lejon. Linjal. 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 Leende. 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 Tumme. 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 Känsla. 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 Tacka. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Familj. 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 Djur. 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 Bra. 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 Linjal. Linjal. Leende. Leende. Tumme.
Tumme. Känsla. Känsla. Tacka. Tacka. Kolla på. Kolla på. Känna till. Känna till. Familj. Familj. Djur. Djur. Bra. Bra. Tillbaka. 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 Studerande. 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 Get. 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 Skjorta. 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 Sitta. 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 Vilja. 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 Penna. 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 Lila. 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 Förstå. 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 Arm. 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 Tillbaka. Tillbaka. Studerande. Studerande. Get. Get. Skjorta. Skjorta. Sitta. Sitta. Vilja. Vilja. Penna. Penna. Lila. Lila. Förstå. Förstå. Arm. Arm.
Axel. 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 Bok. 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 Öppna. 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 Runt. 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 Innan. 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 Bröd. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ägg. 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 Fläsk. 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 Tandläkare. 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 Axel. Axel. Bok. Bok. Öppna. Öppna. Runt. Runt. Innan. Innan. Bröd. Bröd. Lära sig. Lära sig. Ägg. Ägg. Fläsk. Fläsk. Tandläkare. Tandläkare. Värma. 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 Ganska. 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 Fattig. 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 Tidigt. Tidigt. Tidigt.
Tidigt. Ris. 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 Flyga. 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 Växla. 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 Våt. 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 Promenad. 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 Volleyboll. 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 Värma. Värma. Ganska. Ganska. Fattig. Fattig. Tidigt. Tidigt. Ris. Ris. Flyga. Flyga. Växla. Växla. Våt. Våt. Promenad. Promenad. Volleyboll. Volleyboll. Tala. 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 Ursäkt. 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 Skära. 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 När. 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 Tror. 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 Hund. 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 Sjuk. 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 I. I.
Stor. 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 Läsa. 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 Tala. Tala. Ursäkt. Ursäkt. Skära. Skära. När. När. Tror. Tror. Hund. Hund. Sjuk. Sjuk. I. I. Stor. Stor. Läsa. Läsa. Dun. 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 Hungrig. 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 Brun. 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 Håll. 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 Blomma. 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 Tå. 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 Skön. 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 Skratt. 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 Suddgummi. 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 Häftigt. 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 Dun. Dun. Hungrig. Hungrig. Brun. Brun. Håll.
Håll. Blomma. Blomma. Tå. Tå. Skön. Skön. Skratt. Skratt. Suddgummi. Suddgummi. Häftigt. Häftigt. Näsa. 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 Sälja. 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 Skriva. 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 Mage. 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 Klassrum. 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 Låg. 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 Röd. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Får. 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 Kyckling. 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 Näsa. Näsa. Sälja. Sälja. Skriva. Skriva. Mage. Mage. Klassrum. Klassrum. Låg. Låg. Röd. Röd. Tvärs över. Tvärs över. Får. Får. Kyckling. Kyckling.